Tjena! Välkomna till Spring! Välkomna! Vi tänker inte göra det här som alla andra, utan vi har ju ett tema. Vi kallar oss för Undercover Brothers. Så vi tänkte svida om lite innan vi kör igång. Häng med, vi ses! Ska vi köra? Okej. Okay. Nu kör vi. Var är de?